Linnea står på taket av ett skyskrapa 200 meter över marken när hon tappar en ring. Efter tiden 10 sekunder har ringen fallit i meter. Fallsträckan kan beräknas med formeln y är lika med 5t upphöjt till 2. Rita grafen till funktionen. Vi ska göra det. Vi ska mina räknare här, grafräknare, därför är det den som ni kommer att använda mycket ändå. Inte för hand. Exit. Okej, då har vi 5. Jättesig. X upphöjt till 2. X. Och den här ska vi ta bort. Okej, draw. Det ser vi inte. Så tar vi auto. Det är jättekonstigt ändå. Så tar vi standard. Så att det blir lite verkligare. Så. Okej. Så ska det se ut. Efter hur lång tid har ringen fallit 100 meter. Så har vi, det betyder y är lika med 100. Så har vi, hur ska vi göra det? Vi ska titta på gesol. Trycker för mycket kanske. Okej. Okay. Jag ska titta på, jag vet redan vad det är i, men jag vet inte vad det är x, så f2. Okej, det är ju i är 100. X. Så har vi har 2. Vi tar det positiva värde. Så är det 4,5 cirka. Så svaret är x är lika med cirka 4,5. Vi pratar om sekunder. Okej, vi skulle lösa den både grafisk och algebraisk. Vi ska titta. Så har vi. Jag ska göra b här. Den här sidan. Så har vi 100. Inte 1000. 100 är lika med 50 upphöjt till 2. Och dividerar vi båda led med 5. 5. Så har vi 20 är lika med 10 upphöjt till 2. Tar vi rutan ur till båda. Vi är bara intresserade på den positiva. Det här är 10. Rutan ur 20. Okej. Den här blir 1. Om vi går till. Min räknare här nu då. Så har vi. Rutan ur 20. Denna gång. Då är det 4,47 eller cirka 4,5 sekunder som vi har. Cirka 4,5 sekunder. Okej. Okay. Bestäm funktionens definitionsmängd och värdemängd. Vi är bara intresserade på vad heter den då? På positiva värde. Så när vi har, vi pratar om y nu då, y, det är ju från 0 till 200. Det vet vi redan. Så ska vi titta när y är 0 och när y är 0, där, så får vi 5t upphöjt till 2, det är också 0. Så har vi t är från 0 till
200 då, så har vi 200 är lika med 5t upphöjt till 2. Så har vi dividerat med 5, samma sak som vi har gjort med b. Så har vi 40 är lika med t upphöjt till 2. Tar vi roten ur av båda. Så har vi, om det är exakt så vi pratar om det ska vara 2 roten ur 10. Eller för 4 gånger 10, ja. Eller 40. Det är ju 6,32 sekunder. Eller 6. Och då den här y kallas vi för värdemängd. Den här t då kallas vi för definitionsmängd.